Tjalla vänner, välkommen till Hjälbys kök, Sven här. Idag har jag tänkt laga något asiatiskt, fried rice med räkor. På spisen här bakom mig står riset och kokar. Jag börjar med att hetta på en platta här. Med då en gjutjärnsgryta och då ska jag ta i lite olivolja, ungefär matsked. Kanske lite till. Kastrullen är varm med olja i. Jag tänkte då fräsa en zucchini som jag då har delat rakt av och skivat. Två morötter tunt skivat. En matsked riven ingefära. Två teskedar curry. Två teskedar sambal. Nu ska det här fräsas ungefär 5 minuter. Riset ska då vändas ner bland zucchini och morötter samt ingefära och curry. Här är då cirka 4-5 portioners ris. Ska det här då stå och fräsa i cirka 5 minuter. Vi ska kläcka i 3 stycken ägg som ska då röras om tills det stelnar. Börja med första här. Japansk soja, 1,5 matsked. Lite saft från lime. Salt och vitpeppar eller valfri peppar, vad man nu tänker sig. Om man vill ha svart får man ta det. Men det ska vara någon form av peppar. Lite mer soja. Likadant salt. Och sist men inte minst, handskalade räkor. Här är cirka 1/2 kilo raka vägen ner. Och då ska vändas runt.
Då var middagen klar. Låt mig presentera fried rice med räkor.